Roger Pontareden fantastiska. Roger gjorde sina första egna framgångar som soloartist i början av 80-talet i Sverige. Han låg bland annat på Svensktoppen flera gånger. Men på den tiden hette han inte Roger Pontare. Han hade ett artistnamn. Vad kallade han sig alltså då han låg på Svensktoppen i början av 80-talet? Var det A. Mango, B. Krikon eller C. Fikon? A. Mango, B. Krikon eller C. Fikon. Och jag skojar in. Jag skojar in. Ett av de här namnen var faktiskt Roger Pontares artistnamn i början av karriären. Men han böt till Roger Pontare, det han gjorde klokt i. Här står han nu, beredd att sjunga Superstition! Where is Superstition? Right inside the wall. Where is Superstition? Oh, let us back to the wall. Pontare gjorde alltså sina första hits i början av 80-talet, låg på Svensktoppen under ett artistnamn. Ja, alltså alltså, nu Fikon kan han väl inte ha kallat sig, men att det där, antingen Krikon eller Mango, det är helt 50-50 här nu. Okej, och ni väljer? Vi väljer Krikon. Ni väljer Krikon, ja. Och ni väljer Mango. Vi har fått rätt svar. Det är av lila laget, det är Mango. Två poäng till lila laget. Thank you.